Tja allihopa, välkommen till ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er utifrån för att det mår sig helt enkelt. En lite upptagen dag vad som händer och sånt. Jag vaknade som vanligt på morgonen. Käkade frukost. Käkade några skorpor. Och drack kaffe till. Sen har jag kollat lite på hockey. Har jag gjort. Det var jag med. Jag har inte gjort så jättemycket då. Jag har tagit, kollat på TV lite, kollat på YouTube. Ja, det var det jag har gjort helt enkelt då. Och nu ska jag äta lite middag snart. Det blir lite biff till middag. Så det är nice. Och i dagens väder är vi uppe i 16 grader. Nice, varmt. Ja, ni får också jättegärna skriva ni har gjort också om kommentarsfältet. Så syns vi och hörs vi i nästa video. Ha det bäst, sköt om er. Tyvärr handlar det med varma så hörs vi. Hej då.